Och jag tror också att han är en av de absolut modigaste gäster vi har haft i programmet någonsin. Välkomna in Andreas Lundstedt! Välkommen tack till Babben och Company. Och du har ju precis hela Melodifestival-äventyret, alltså er låt, den fastnade som klistrar i huvudet. Vad bra! Ja, det var hur? Meningen. Det var det, va? Ja, men det var lite, det står stopp där i Globen, men det är som det är. Det är som det är med Alcazar, vi brukar alltid hamna på lite sämre placeringar. Ja, det kommer aldrig hela vägen. Nej, fast låten brukar bli en hit ändå. Just det. Och det är skönt att den lever efter hela festivalen. Men jag har förstått att du gör de flesta av koreografierna till Alcazar. Ja, ja, precis. Jag lägger näsan i blöt ganska mycket där. Men när jag kom vad har du lärt dig? Koreografi. Vad har jag lärt mig det? Jag har alltid haft det som intresse sedan jag var, så länge jag kan minnas. Jag vet när jag var 5 år så sa jag till pappa att jag vill, han lärde mig att det heter koreograf när man hittar på danser. För jag hittade på danser hela tiden och skulle visa mamma och pappa. Så att det, jag älskar verkligen koreografera. Från att du var 5 år? Ja. Hur såg dansarna ut då? Dans ska jag visa? Ja, jag kommer faktiskt ihåg första dansen jag gjorde. Nej. Ja, visst. Alltså det var så här. Jag kanske ska vända mot det. Det var det kändes jag ska säga stand up. Det var en nej, jag var 5 år. Picture this. Jag var 5 år. Låten var Donna Summer, den här porriga låten. I love to love you baby. Ja, som jag fastnade för 5 år. Så stod jag med ryggen emot så här. I love to love you baby. I love to love you baby. Oh. Yeah. Nej, men, fantastiskt, men jag utvecklas sen dess, så det är ju bra. Ja, det hoppas jag verkligen. Men du jobbade väl ett tag också med dans och aerobics? Ja, jag bodde i New York i 2,5 år på mitten på 90-talet. Och då började jag undervisa. Jobbade du i New York med det? Ja, som instruktör. Nej. Och det var så knasigt, för att det passen som jag hade blev ganska populära. Ja. Och för att jag var svensk så kallade de alla mina pass för så här. Det var Nordic Step, Swedish Funk, Scandinavian Aerobics, bara för att få någon så här svensk touch på det. Träffade du kändisar? Ja, just det. Vet du hur vi vill komma? Aha. Ja, faktum är. Ja, faktum är att... Träffade Julia Roberts tog mitt Nordic Step-pass. Ja. Var hon bra? Nej. Nej. Hon sög. Hon är ju inte begåvad överhuvudtaget. Nej, hon är ju inte det. Nej. Det är bara, bara helleendet. Ja, precis. Ja. De där läpparna som är något att ha. Nej. Hon är ju fantastisk skådis, men nej, det var inte hennes grej. Men hon gick fram och pratade med mig faktiskt. Och vad tackade. Sa hon? Hon sa hi. Sa hon. Och, bra början. Ja. Sa hon sa hi, my name is Julia. Och tog hand. Du vet inte, jag tänker på det. För det var lite stort, som en liten svenne. Ja, jag förstår. 23 år var jag. Och jag blev så här, hi, I'm Andreas, I'm from Sweden. Vad tror du att säga? För att typ, jag vet inte vem du är, jag är bara en svensk liten kille. Och så frågade hon mig när jag skulle ha nästa pass. Och då sa jag att jag skulle ha det nästa vecka då, samma tid, samma plats. Mm. Hon dök inte upp. Nej. Det var, hon ville kom ha inte. Koll på så hon kunde undvika Nordic. Ja, precis. Hon bara, good, then I know. Och jag tog det mer som, ja, jag kommer. Nej, hon satt säkert fast i trafiken eller någonting. Jag tror det i flera år. Hon kom aldrig. Jag höll på 2,5 år, så det var ett tag. Hon var inte returning. She was not. Oh. För jag ska prata om en annan grej. Ja. För ungefär ett år sedan så gick du ut med offentligt att du hade HIV. Mm. Varför gjorde du det? Ja, av många anledningar. Jag hade tänkt på det ganska länge, men det var ju absolut inte självklart för mig att komma ut med det. Tvekade du länge innan? Absolut, men jag fick ganska mycket påtryckningar från journalister som hade mer eller mindre pressat mig att de ville att jag skulle... Skojar? Nej, att jag skulle prata om det. Och jag ville ju såklart inte... Jag ville inte berätta. Jag ville känna, ska jag berätta ska komma från mig och jag ska bestämma när, var och hur. Men var det någonting speciellt som fällde avgörandet? Ja, det var det att det var en speciell journalist som mer eller mindre skulle hänga ut mig i pressen eller på något sätt. Och då kände jag att nej, fan... Jag vill berätta min egen story, för om det kommer från journalist, då tror jag det är väldigt svårt att sen, alltså försvara sig. Det är lättare om det kommer från mig själv. Ja, ja, ja. Så jag får berätta den riktiga storyn, hur det står till. Och du gick ut i QX eller hur, ja, den exakt. Tidningen och liksom precis, gjorde på ditt sätt. På rätt sätt och inte på kanske någon kvällspress. Liksom, att de är så alltså. Ja, de höll på i ett par år och ringde några gånger om året. Och så här, ja, vi har hört det här och
har några kommentarer, men det, vad svarar man då? Nej. Jag sa att jag har inget, jag har inte, men det blir ändå ett jävligt jobbigt situation som man hamnar i. Det är helt otroligt. Så att journalister... Men du ger mig namnet på dem där så ska du, vi ordna lätt. Det. Så det ska de lever ordna. Inte längre. Nej, de gör inte det nu. De är döda nu. Det tycker jag är bra. Ja, ja, gud ja. Men du fick ju också väldigt mycket cred för att du gjorde det här, att du gick ut. Du har ju blivit vald till årets homo två gånger på QX-galen. Ja. Och nu sist när du höll ditt tacktal så blev det lite speciellt. Vilket var det du tackade? Ja, men jag tackade just de här människorna som trodde att de skulle finna nöje av mitt fall. Och i efterhand nu så är jag så jäkla glad att jag gjorde det. Jag är starkare än någonsin och det känns hur bra som helst. Och jag tackar dem mer eller mindre att... Tack för att ni ja, du är så jäkla mig. Modig, det ska du veta. Ja. Otroligt modig. Tack. Ja. Jag måste bara fråga rent praktiskt, hur framförs de här beskeden? Blir man uppkallad till någon läkarmottagning? Ja, precis. Det blir man väl egentligen. Men, egentligen? Ja, fast jag blev inte det. Det var liksom konstigt. Jag hade precis gjort... Jag hade varit och testat mig för att jag hade fått ett samtal av Smittskyddsinstitutet att jag har antagligen haft umgänge med någon som är HIV-smittad. Och då måste de ju ringa upp då så just man får det. Testa sig. Det är som alla andra känns. Ja, precis. Ja, visst. Ja. Och sen så var jag testa mig. Och en vecka tar det då innan man får provsvar. Och då så ringde jag precis innan jag skulle göra ett stepppass. Det var inte Nordic Step här, det var i Sverige. Så det var Svennestepp eller något. Okay. Precis. Och så ringde jag och de gav mig besked via telefon. Och det är ju inte något som... Det har jag aldrig hört. Att det kan man inte rekommendera. Nej, det är inte så bra. Nej. Så det var verkligen... Jag fick ju... Alltså allt, det var ju som vakuum. Liksom. Allt gick i slow motion och jag bara stängde av. För jag var tvungen att göra det jävla stepppasset. Ja, men det är ju helt sjukt. Ja, och så jag tog liksom inte tag i det. För jag var tvungen att bara, hej, jag heter Andreas. Idag ska vi ska köra stepp. En timme och bara... Jag kan inte bara bryta ihop. Nej. Det kom ju senare såklart. Men det var hur reagerade du efteråt? När kom reaktionen? Vad hände? Nej, men det kom när jag kom hem till min dåvarande sambo. Mm. Och då var det såklart fruktansvärt jobbigt. Och först i tiden efter sådär? Ja, det var, jag visste ju ingenting. Jag trodde verkligen att nu det här är lika med en dödsdom. Ja, det är klart. Och så är ju inte det. Idag är ju inte HIV synonymt med en dödsdom. Utan det är ju inte botbart. Men... det finns tabletter och mediciner som man klarar sig hur länge som helst. Alltså så länge hela mitt liv, så att säga. Okay. Vilket är ju fantastiskt. Ja, ja, ja. Och folk vet ju inte det. Det är därför jag tror att för min skull och för många andra skull är viktigt att jag att någon pratar om det och träder fram som offentlig som jag gör. För att dels kanske inspirera, utbilda lite grann och veta. För det är så mycket okunskap runt HIV. Folk är lite rädda för det, och just för att det handlar om sex. Så det är så jävla tabubelagt. Varför ska det vara det? Folk tänkte så här, pippar ju dagligen överallt. Och så fort det har med sex blir det så här, och som sjukdom kan man få det. Åh, herregud. Eller infektion. Som jag. Så men äter du mycket medicin? Och så? Nej, det gör jag inte. Jag har tur att inte turen. Man, det finns olika grader som man kan få i. Det finns olika aggressiva. Typer av... Ja, det finns olika. Det finns aggressiv virus och snällare virus. Jag har ett snällt virus. Men du verkar må bra i... Jag mår jättebra. Jag känner att det här året har varit väldigt turbulent fast på ett positivt sätt. För det är 42 miljoner som lever med HIV i hela världen. Helt otroligt. Ja, och det, varje dag så blir det fler. Och det handlar ju om okunskap. Att folk vet inte. Folk... Nej, så bara nu så hade man sagt där i Rom att kondomer hjälper ju inte. Nej, tjena. Ja, det är det, det gör. Och jag tror att många tänker så här. Nej, men jag har väl inte det. Jag har inte testat mig. Nej, men jag har ju levt med min fru eller min man i 30 år nu. Ja, fast... Vad har de gjort? Exakt! Man vet ju aldrig. Jag tror att man ska tänka... För att ibland kan det vara för sent om man inte kollar upp sig och så visar sig... Oj, hoppsan. Här står jag med ett virus som är elakartat. Oh. Funderar du på att också engagera dig vidare för... Ja, jag har ju... HIV och AIDS-saken. Precis. Jag känner att jag vill dra mitt strå till stacken. Alltså, först och främst är jag ju artist. Det är det jag vill bli... fortfarande liksom sedd som. Men eftersom jag kommit ut med det så kan jag inte bara... Nej, nu vill jag inte prata mer om det. Det är klart. Jag vill ut i skolor. Jag ska till Zambia om en vecka. Och träffa HIV-smittade barn. Och, 40% eller något. Precis. Alltså deras föräldrar finns ju inga föräldrar. De äldre generationer finns. Ja. Och de är väldigt, väldigt, väldigt unga. Mm. Men deras föräldrar finns nästan inga kvar. Det är fruktansvärt.
Och det känns väldigt viktigt för mig att göra det här reportaget för UNICEF. Åh, det kommer att bli känsligt. Ja, fy fara, alltså, jag vet inte. Men, ja. Men stort lycka till. Toppen att du tar den här striden. Och tack så hemskt mycket för att du pratade om det här.